Det är klart man hade hoppats på lite till. Man får väl hoppas att det rullar på här nu, biljettförsäljningen här nu under de här dagarna som kommer. Men det är klart, ja, jag vet inte. Vi hoppas att vi får still och göra bra resultat så det blir fullsatt igen. Och familjebiljett kostar 600 spänn för en vuxen, 125 för barn, så runt 1500 spänn att gå om man ska gå två barn och två vuxna. Mm. Är det rimligt för Nations League-premiär mot Turkiet? Alltså, det är klart. Det är klart det kostar ju. Alltså, det är inte så lätt för alla att komma på matchen då när det är de priserna. Samtidigt så tror jag att det är ju vad det kostar, tror jag, generellt i Europa. Men sen de som sätter priserna, eller förbundet, de som har hand om det här, de får ju tänka på det. Men det är klart, säljer man inte ut det och det inte är i närheten, då kanske man måste tänka över det. Men vilka känslor går man in nu till nästa fas när man liksom har VM är klart? Nej, men det är att man vill, alltså man är hungrig på mer. Alltså det här är ju bara början av en landslagskarriär. Jag har bara varit med, om man tänker personligen, 2,5-3 år eller något. Och ja, nu vill man ju ta sig till nya mästerskap och nu börjar en ny grej och nu har man börjat förstå vad det handlar om och varje match och varje mål är viktigt, så att det ska bli kul att dra igång. Och jag tycker personligen det är kul med att det är mycket tävlingsmatcher, att det gäller saker hela tiden, så det ska bli kul. Ja, hur mycket kan du om Nations League? Janne drog faktiskt, hade en bra genomgång igår, men det är ändå otroligt rörigt att få ihop allt, så att ja, A-grupp, B-grupper, C-grupper och ja, blir man bästa etta, kvalar man mot någon i A, men nej. Det är väldigt rörigt. Det är väldigt rörigt. Det är skönt att spela. Och när matchen är, vinn matchen bara. Gör något mål, lite målskillnad, så ja, får de tänka på resten.